YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det är dags för ett squadlir. Vi spelar med 3 stycken tjejer och jag carryar sönder dem, får en 20 bomb och det blir ett asfett game. Så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, ni som tittar på det här, tumma upp videon, klicka på prenumerera och klicka på ringklockan. Och det är jättemånga som har frågat, hur anmäler man sig för att spela med dig på sin födelsedag? Det kommer finnas en länk längst nere, eller i beskrivningen. Och man kan gå in på kevster.com och klicka in på födelsedagsliret. Så står allting där, så visar era föräldrar det i så fall. Och vill du stötta mig, använd Kevster under Supporter Creator, så kör vi rakt in i videon nu. Ja. Jaha, men vänta då, så ska vi bara landa och döda och så stänger vi av. Och så stöttar man. Det är lunch. Ja, jag drog upp dig och Maxi samtidigt, Alvin, och du svarade inte. Utropsteg, ja då tar det en timme Kalado för att få ranken. Jag är jättebra. Fan, det går bra tjej. Jag knockar 2 stycken. Vad händer med... Jag vet inte. Jo, Thomas! Jävla idiot. Jag tror han hade ett med. Ja. Vart tog mina minis vägen? Där. Är det någons kort kvar eller? Nej. Försvann ditt eller Lin? Ja men vad fan. Jag ska bara döda alla här och så startar de. Nej, jag har inga bygg. Okej, alltså... Okej, låt mig bara, alltså bara pusha alla. Nu fick jag så jävla mycket kills. Utropstecken, subgames. Helsike vad jag dödade alla, hallå eller? Det är fler. Jag har träffat ett skott. Ja, vi kör igen, tjejer.
Eller på Fortnite. Nu kommer ni se dem. Tycker du det? Mm. Den är också samma eller? Samma eller? Ja. Eller vadå? Kan vi inte städa den? Alltså den är svart. Aj. Va? Men den är ju snygg. Tycker du det? Jag har 6 kills. Nu ska vi pusha och få massa kills här. Ljusare massa. Ljusare massa. Akta. Ja, precis. Nu pushar vi här. Pusha. Jag måste hitta minis. Har någon shotgun ammo? Jag har sax. Han död. Det är när man spelar med telefonspelare. Det är så jävla gött. Nu pushar vi. Jag har lite shotgun ammo. Jag lägger här. 5. Tack så mycket. Jag har 7 kills. Nu kör vi sig. Pusha. Det tar en liten stund. Ja, jag kastar. Det finns launchpad. Så kan vi flyga till Salt. Eller till... vad fan heter staden? Lazy. Och det är krig här. Uff. De har ressat precis. Okej, tjejer. Jag måste... Elinor, vill du göra mig en jättetjänst? Snyggt där. Shit vad nice spelat. Oh. All right. Nu måste vi pusha tjejer. Pusha. Och så ska vi resa Emilia med. Vad fan är jag ens där?
All right. Har vi launchpad eller ska vi ta bort? Du missade heavy sniper. Ja, men det var någon som plockade den, tror jag. Nu får vi skynda oss, tjejer, så på en massa kills. Spring! Jag har den, du kan få min. Okej, om inte du vill köra den. Nej, det är lugnt. Spring då, tjejer, nu måste vi pusha folk. Helikopter! Nice där. Ja, det är två. De är inga bottar. Nu kommer de. Ja, inga mats. Han är kort. Ja, inga mats. Han död, vänta. Nice. Jag har mats. Jag är 90, han är 10 åker. Knockad. Vart? Han är låg. Snyggt. Nice. Då resa, resa henne. Snyggt spelat där, tjej. Jag har minis tre. Ni kan springa och ta henne. Okej. Okay. Hinner jag få 6 kills till chatten? Kanske. Ni kan springa och resa henne. Fan, är det någon av er som har mycket bygg? Du kan få lite utan mig. Vem är jag? Jag känner inte igen rösten än. Matilda. Ja, jag kommer till dig. Åh! Du det är kan sju... få... Tack. Jag har inte heller lite mycket, men du kan... Tack. Det är 7 pers kvar nu. 6 kills ska jag smälla. Och de, nej, jag dog i stormen. Nej, jag måste ta alla nu. Fan ska jag ta alla? De är framför här. Jag kommer upp. Död. Det är fler. Han död. Oh! 4 kills till chatten. Har du någon launchpad eller? Nej. Jag har inte. Det inte jag. Denna gången. Ja, jag har massa med så. Jag har launchpad. Ohoho. Kom nu, tjejer, så hoppar vi och bara jagar. De är bakom oss. Åh, jag kommer smälla han. Han död. Åh. Nej, det är en till. Åh, jag missade skottet. Jag fick blankit.
Knockad. Vänta, jag ska bara heala. Lugn. Jag kommer snipa han. Nej, vänta. Det är tre där uppe. Skjut, skjut bara. Knockad. Lugn, vänta, vänta, lugn. Lugn, lugn, får jag döda. Vänta, åh, jag får döda han. Ta att han vill jag. Åh, 20 kills. Så ja. Nej, Emilia! Förlåt att jag säger att du ska döda han, vilket svin jag är. Åh, skjut han tjej! Åh, ska vi kniva han? Tjej! Woho! Jävlar man, åh snyggt! Ej, det var riktigt bra game. Jag dödade fan 20 pers, vad händer tjej? Är ni sugna på att synas på YouTube eller? Ja, ja, varför inte? Då måste ni vara lite taggade! Ni ser lugna på... YouTube! Vad ska vi döpa den till? Carrier tjejer i Fortnite. Det var jättebra spelat tjejer, tack för att ni lät mig döda dem i slutet.